Hur går det? Jag fick skicka upp till molnet. Det är bara försvinner i molnet. Det är det inte det här som är det här iCloud? Absolut. Det går. Max. Password. Password. Jag får inte. Alltså jag blir galen på det här, mobiler och datorer och annat chans. Jag förstår din frustration. Och det är inte alltid lätt att hantera den digitala stressen. Nej. Men vi har hjälp från våra nästa två gäster. En varm applåd. Ja! Ja! Hej på er. Jag och Anders är alltså IT-pedagoger på skolan. Vi har under det här läsåret samlat ihop all digital frustration som den här skolan har genererat under året. Och vi har tänkt försöka kanalisera den tillsammans. Skrämma bort den, och när ni kommer tillbaka i januari så gör ni det som harmoniska människor utan någon som helst digital stress. Anders, hur gör man? Ja, det är svårt. Det kräver sin man, men det är en väldigt förfinad syntax som krävs för att man ska kunna betvinga den digitala ångesten som griper tag i en dagligen och stundligen. Men vi vet hur man gör. Vi har orden. Några av dem har ni nog inte hört. Ni är för unga för det. Men nu så ska vi lära er. Så vi tänker att ni nu visualiserar er en digital device som har bråkat med er någon gång under året. Någon programvara eller så. Och så ska vi liksom vi då fånga upp det här och skälla ut det ordentligt. Och vi är rätt många, jag vet faktiskt inte vi har, om det ens är möjligt att liksom eliminera all den här datastressen, eller om det blir frustration overload. Men vi ska göra vårt bästa, vi ska fokusera. Din satans satans. Du din satans helvetes jävla skit! Din jävla skit! Bolor, vilken häftiga skurk, lyckliga parasit! Hossor, snuskiga snor, din ruttna rote, fulla kor! Avskum, fattig och krum, du är så jävla dum! Din usla gav, sämre det torst, förringar det paskade skurk! Förbanna mig! Din attans skitsak. Hör du din satans? Satans. Helvete. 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 Helvetes. Helvetes. Helvetes jävla skit. Åh, det där var mitt sann förlust.